då så, då tror jag att vi kör igång den sista eftermiddagen på Maker Days. Igår när jag introducerade Jonas Linderoth så berättade jag att det finns forskning som tycker olika. Och det tror jag att vi kommer bli varse. Linda lyssnade jag på första gången för ett par år sedan eller något sånt där. Om hur man jobbar i Finland med motsvarande frågor som vi jobbar med och har börjat jobba med här. Men där Finland har betydligt mycket mer erfarenheter än vad vi har. Och du är dessutom knuten till Åbo Akademi, Linköpings universitet och har jobbat mycket med computational thinking och den typen av frågeställningar. Så din forskningstradition och bakgrund skiljer sig åt avsevärt ifrån det som Jonas pratade om igår. Och det är också ett av skälen till varför jag tycker det är så roligt att ni båda två har varit här. För det gör att vi kan tillåta oss att ha en högre grad av komplexitet i våra tankar. Så jag tänker inte säga så mycket mer än så, utan välkomna Linda till Göteborg. Varsågod, scenen är din. Tack så mycket. Ja, jätteroligt att vara här. Det har alltid regnat tidigare när jag var i Göteborg, så nu har det faktiskt varit väldigt, väldigt fint att vara här. Jag har aldrig varit här på Lindholmen tidigare, så det är jätteskoj att vara här. Jag heter alltså Linda, kommer från Åbo. Jobbar där vid Åbo Akademi, som är det enda svenskspråkiga universitetet i Finland. Jobbar också deltid vid Linköpings universitet. Och det jobb som jag nu gör, så egentligen är jag universitetslärare i datavetenskap och datavetenskapens didaktik, men har ingen universitetsundervisning. Nu har jag inte haft det på flera år, för jag har varit tjänstledig och jobbat med olika projekt. Där då det här med programmering, datologiskt tänkande, mikrokultur, säkerhetsfrågor när man tänker på den digitala världen och så vidare, har varit då i fokus så att säga, och är det fortsättningsvis. Det verkar också som att jobbet tar inte slut, utan det blir liksom mer och mer av den typen av jobb som jag har gjort hittills och vänta på den där kloningsmaskinen. När Carl frågade om jag vill vara med här, så sa jag absolut, det blir jätteroligt. Och i och med att jag har följt med det jobb som Carl gör och som man gör överlag i Sverige också. Och då sa han att ja, men vi kan ju gärna ta någonting om att vad gör ni i Finland egentligen? Och då tror jag till och med att vi satte en rubrik någonting om vad Sverige kan lära sig av Finland kring programmering. Nu inser jag att jag är nästan mera i Sverige. I alla fall september och oktober så kommer jag vara mer i Sverige än jag är hemma i Finland. Så jag börjar liksom ha perspektiven så att det blir nästan 50-50. Det som jag nu tänkte prata om här under ungefär 45 minuter, så är dels det att vad gör vi i Finland egentligen? Också lite anknyta till den debatt som har funnits speciellt i Sverige kring finska läroplanen. För vi har fått en ny läroplan som har tagits i bruk nu hösten 2016. Lyfta dels den biten, lyfta dels det som då vad vi gör med kring digital kompetens inom den nya läroplanen, och sen också bemöta en del av det som då Jonas tog upp i sin presentation igår. Det är ju väldigt tacksamt att vara den som kommer näst till näst, eller hur? För nu har jag någonting att, så att säga, basera det som jag säger på, men det är ju lite orättvist för Jonas är väl inte här idag. Nej, precis. Men ja, så vi hoppas att han kanske via Twitter då eller någonting tar fasta på det som jag säger om han tycker annorlunda. Men det är en väldigt tacksam situation för mig, vilket jag är nöjd med. Hur tänker vi i Finland? Den rubriken, så den är inte min. Jag har egentligen tagit den direkt från en debattartikel, en ledare som publicerades på Svenska Dagbladet just i ungefär samma tid som skolorna skulle börja, i mitten på augusti. Och här var det då en professor som i princip argumenterade för hur Finland nu gör det största misstaget någonsin. Vi kommer att gå från att ha haft den bästa skolan någonsin till att nu köra den totalt i botten. Och det här var inte den enda artikeln som då dök upp, utan också i Hufvudstadsbladet, det vill säga den största finlandssvenska tidningen i Finland, var det också en professor i Sverige som hade bott i Finland väldigt länge, men som uttalade sig om att ja, men vad håller ni på med, ni kan ju inte göra så här. Ni ska inte ta svenska skolsystemet, vi har sett att det inte funkar. Ni ska hålla kvar det som ni har gjort så bra så länge. Men så tänkte jag att
Det är ju en sak att skriva och sätta en fin rubrik, för de här är ju jättespännande rubriker. Jag säger, ja men det här vill jag läsa, ja men nu vill jag läsa. Liksom, vad är det som vi gör fel enligt andra? Men sen när jag börjar titta på vad säger man i de här artiklarna? Så jag har lyft ut några saker ur den här Svenska Dagbladet-ledaren. Nu ska lärarna vara handledare snarare än lärare. De ska undvika katederundervisning som anses traditionell. Det står inget sånt i vår läroplan. Ingenstans. Elever ska inte längre lära sig skrivstil. Det är sant. Vi har inte skrivstil längre. Istället så lär man sig mer att skriva på tangentbord. För man upplever att det kanske är... Man textar fortsättningsvis. Vi har textning. Min dotter börjar just ettan. Hon sitter hemma och övar sig på att skriva A och konstaterar att jag inte kan göra det för jag skriver A på ett annat sätt än vad läraren har sagt att man ska skriva den på. Men skrivstil har de inte längre. Och istället ska datorer användas så mycket som möjligt. Står inget sånt. Visst, man för in digital kompetens, man talar om att använda digitala verktyg, men ingenstans står det att man ska använda det så mycket som möjligt. I språkämnen ges mer tyngd åt muntliga aktiviteter än åt skriftliga. Inte mer tyngd i relation till skriftliga, mer tyngd än vad man har gett tidigare till de muntliga färdigheterna. Och det är något som jag själv, när jag studerar, jag har läst finska sedan årskurs 3. Och det var inte förrän jag slutade gymnasiet och började jobba på en förskola där mer än hälften av barnen var finskspråkiga. Då vågade jag prata finska. Innan dess, jag hade fulla betyg i finska, men allting baserade på det att jag kunde grammatiken, jag kunde skriva ner det, jag vågade aldrig tala. Vad är det som är viktigt när man går ut och ska vara i vardagen? Det är att man kan kommunicera. Så jag tycker absolut att det är en bra grej att man för in muntliga aktiviteter och inte enbart de skriftliga. Undervisningen ska bli mer flexibel och eleverna mer delaktiga. Men det är kanske inte en dålig sak. Sen det här tyckte jag var ganska roligt. Att ja, men nu tar vi modell av Sverige för att ni är så bra på att skriva Eurovisionsschlagers. Det var jätteroligt. Ni är ju jättebra på det. Alltså, ja, men ni, Melodifestivalen och finska motsvarigheten, den liksom... Den har inte alls lika stor del. Men jag har väldigt svårt att tro att Eurovisionsschlagers ligger med i det hur vi skriver vår läroplan. Jag ser inte riktigt kopplingen där. Och sen det slutliga som jag tycker är en förolämpning mot alla som har varit med i processen att ta fram läroplanen. Jag har själv suttit med i en av ämnesgrupperna. Det har varit väldigt många ämnesgrupper som har tagit fram läroplanen under 2 år. Och sen att man skriver ut som ett fakta, som någonting som är sant. Att den har tagits fram av yngre radikala pedagoger. Mitt i Finland. Som har varit frustrerade över att vi har fått bra resultat på fel sätt. Och då kan ni tänka, ja men vi kan skratta åt det här nu, men Svenska Dagbladet är en ganska stor tidning. Artikeln har spridits väldigt många gånger den vägen. Den sprids via Twitter av sådana som kommenterar med att ja, här är läsning till alla er som fortsättningsvis tycker att Finlands skola är någonting att ta modell av. Då är det ju väldigt tråkigt att det här förs fram som en sanning när det absolut inte är det. Så om man vill veta vad det står i läroplanen så kan man läsa den. Den ligger online och vi är ett tvåspråkigt land så den finns på svenska. Det som kanske ligger till grund för varför man nu talar så här om den finska läroplanen och har fått alla de här missuppfattningarna som det här ju baserar sig på. Det är ju ingen som vill vara elak. Det är inte det handlar om. Utan det är det att man har så att säga fått någonting bakom att ja, men så här kommer det att gå till. Så är det här någonting som man kallar för mångsidig kompetens. Och det här är nu något som bygger på EU:s 21st Century Skills, där man då har valt ut, man har byggt ett eget litet kompetenshjul som då består av 7 eller inkluderar 7 kompetenser. Där då tanken är att de här ska genomsyra alla ämnen. De här ska finnas med i undervisningen av alla ämnen. Och det är ju något som vissa tycker är bra, men så vissa så tycker man skyr det som pesten, det här att man säger att det ska genomsyra allt. Och därifrån kommer ju en del missuppfattningar. Grunden i det här så att man upplever att de här färdigheterna och kompetenserna är viktiga för alla som lever idag, i samtiden men också då i framtiden. Och de här mångsidiga kompetenserna, alla de här 7, så finns det definierade dels generellt för hela läroplanen, hela grundskolan, dels sen också för årskurs 1-2 skilt, årskurs 3-6 skilt, årskurs 7-9 skilt. Dessutom också för alla ämnen. Så det här är den allmänna delen. Sen har vi fortsättningsvis för varje ämne mål,
målsättningar, innehåll och så vidare för alla olika ämnen, för olika åldrar. Men om vi nu då fokuserar på det som ni också har, det som You Make Your Life handlar om, så kanske mer den här digitala kompetensen. Vad står där? Och nu ska jag inte be er att läsa den, så ni behöver inte bli nervös. Det här är det som står, så här mycket text står det i den allmänna delen kring vad menar vi med digital kompetens. Nu har jag benat ut den lite grann. Viktig medborgarfärdighet, föremål och redskap för lärande. Tidigare har det digitala enbart varit ett redskap för lärande, det vill säga det är någonting vi använder för att vi lär oss någonting. Men nu är det också ett föremål för lärande, vi måste lära oss mera om det digitala. Vad innebär det att vi lever i ett samhälle där det digitala och fysiska går allt mer ihop? Så det är någonting som är helt nytt i den här definitionen av, eller i hur man så att säga talar om IT i läroplanen. Så delar man in digital kompetens i fyra huvudområden. Det första handlar då om hur man kan använda verktyg, hur de fungerar. Bli van vid att ja, men nu har vi har 10 verktyg här, hur ska jag veta vilket jag behöver använda i en given situation? Att kunna använda det digitala ansvarsfullt, ergonomiskt och på ett tryggt sätt. Väldigt mycket med etik, frågeställningar kring säkerhet, integritet och så vidare. Hjälpmedel, informationshantering, undersökande, kreativt arbete, kommunicera och bilda nätverk. Så det här är de fyra huvudsakliga poängerna som man då, eller sakerna som man så att säga vill att ska ingå, eller som eleverna då ska ha med sig när man slutar årskurs 9. Sen lite så här allmän text som också ingår då i den här samma texten, så att se det digitalas betydelse i vardagen och som ett medel för att påverka. Samhällsläraren kommer in. Hållbarhetsperspektivet, att vara en ansvarsfull konsument och vilka betydelsemöjligheter och risker tekniken har i en global värld. Så det här är liksom den här stora bilden av vad är det vi vill att grundskolans elever ska ha med sig när de går ut årskurs 9. Sen ingår alltså den här digitala kompetensen i alla årskurser och i alla ämnen. Och då beskrivs det på olika sätt inom olika ämnen. I svenska, eller modersmål som det heter hos oss, så kan det se ut på ett sätt. I biologi kan det se ut på ett annat sätt. Och då kommer vi fråga just det här kring att det är väldigt mycket prat nu om att Finland för in programmering i läroplanen. Ingenstans i den här texten såg vi ordet programmering. Utan det är ju lyft till en högre, så att säga till en högre nivå där man talar om vilka kompetenser, vilka färdigheter behöver man ha med sig. Så var passar allt det här pratet om programmering då in? Då man ser på de här årskursvisa genomgångarna så ser man att för årskurs 1-2, så där finns programmering omnämnt, både i den allmänna delen som ska täcka alla ämnen och särskilt då i matematik. Så det landar i matematiken på det viset att där ska det åtminstone finnas, men så talar man också om det som en allmän digital kompetens, så det ska kunna då gå in i vilka ämnen som helst. Och här talar man då om skapa stegvisa instruktioner som också testas. Vi ska se ett exempel på vad det då kan innebära. Tanken är att här ska man inte behöva använda datorer om man inte vill. Man ska klara sig med papperslappar genom att tala naturligt språk och så vidare. Utan det viktiga är att man lär sig ge instruktioner som är så entydiga som möjligt. Och också kunna gå in och korrigera om det blir fel. Sen årskurs 36, så där har vi fortsättningsvis den allmänna delen. Där kommer också mera samhällslära in i och med att man ska börja fundera på tekniska funktioner, varifrån kommer de, vem är det som bestämmer hur de ser ut och just det att inse att det är en människa som ligger bakom alla de lösningar vi använder. Här börjar man nu tala om en grafisk programmeringsmiljö, Scratch till exempel. Och så kommer vi också in i slöjden. Så vi har inget teknikämne i Finland, vilket ni har här. Men vi har slöjd, som då i princip är en kombination av textil och teknisk slöjd. Och här talar man då om att man ska programmera olika funktioner och då att man kan ta hjälp av robotteknik, automation, 3D-printning och så vidare. Och sen i årskurs 79, då har vi fortsatt vis den här samma uppdelningen. Så vi har allmänna delen, lära sig programmera i olika ämnen. Matematik, där man då ska så att säga bli bättre på att programmera.
Och här är tanken då också att man ska få en god programmeringspraxis, det vill säga till exempel att man döper inte sina variabler till elefant och höna om det egentligen är någonting som motsvarar längd och bredd, utan att man tänker på att hur skriver man så att säga program så att andra också förstår. Och i slöjden så talar man då om inbyggda system. Så i princip Arduino som ju alla har jobbat med här, så det är någonting som man då väldigt väl kan föra in på årskurs 79. Och vi har jobbat en hel del redan i 36, eller 56 i alla fall, med Arduino. Så det är det som står om programmering. Matematik, slöjd, men också då i den allmänna delen. Och då är frågan att hur gör vi då det här? Läroplanen klubbades av 2014, december 2014, och nu togs den alltså i bruk nästan 2 år senare, 1,5 år. Så vi har haft 1,5 år på oss här emellan. Innan dess var det den här läroplanen togs fram så var en process på 1,5 år ungefär. Och det blev under hösten 2013 blev det klart att programmering skulle in. Så egentligen, beroende på hur man ser det, så ungefär sådär 3 år har vi haft på oss att fundera på de här sakerna. Och då är frågan att hur gör vi det här? Eller hur gör lärarna det här? Hur gör kommunerna, skolorna och så vidare det här? Och den ena delen som vi då försöker jobba med, att jag själv jobbar med olika utvecklingsprojekt och en hel del kompetensutveckling. Så det som vi då försöker lyfta där så är dels den här aspekten kring vad innebär allt det här för oss. För om vi säger att ja, men via programmering, via det här så vill vi få en förståelse för hur man kan använda program för att påverka och hur vi påverkas av program i vår vardag, så är det väldigt svårt att säga att ja, men om jag lär mig att få en bibot att gå 3 steg framåt, sen svänga höger och sen gå 5 steg till vänster, att jag genom det skulle förstå hur Spotifys algoritmer eller Facebooks algoritmer påverkar hur mitt nyhetsflöde ser ut. Utan det blir också viktigt att just lyfta de här frågorna. Varför är det så att om vi googlar på samma sak, säg att vi googlar på Donald Trump till exempel, varför får vi olika sökresultat? Hur påverkar det vår bild av världen? Och det är ju sådana saker som man kanske inte annars tänker på. Det är också att om man tänker på hur vi läser en tidning. Så om vi läser en vanlig tidning så väljer vi ju själv vilka nyheter vi sätter ögonen på, vilka nyheter vi läser. Men om vi följer nyheterna enbart via vårt Facebookflöde eller Twitter, så är det ju någon annan som har valt ut vilka nyheter som ska dyka upp i vårt flöde. Eller det är vi själva som har valt i Twitter till exempel, baserat på det att vem är det som vi följer. Och det här är ju viktiga frågor, för det är ju det som någonting som formar vår bild av världen. Så just de frågeställningarna, vilka agendor har olika programleverantörer och systemleverantörer, för ingen gör ju någonting gratis. Tyvärr är ju världen så, det finns ingen som vill oss, ja, ingen är kanske att ta i, men de här stora jättarna, så de är vanligtvis nog ute efter att göra pengar på ett sätt eller annat. Så att lyfta de frågorna. Och det är någonting man kan göra med från riktigt små barn upp till att de blir äldre. Jag tog som ett exempel här var förra veckan när jag kom hem från Linköping och så hade jag lovat att vi skulle baka kokosbollar dagen efter med min son, min 5-åring. Och dagen efter kom han hem från förskolan, vi hämtade honom och så kom vi hem. Och så senare på kvällen sa jag, men mamma vi baka kokosbollar. Jag bara, ja men vi börjar ta fram alla ingredienser och så kommer vi till kylskåpet och inser att vi har inget smör. Då blir det inte kokosbollar. Det är inte bra att säga det till en 5-åring kan jag ju säga. Berätta, nej, det blir inga kokosbollar. Men han blev inte sur, utan han sa, men mamma, nästa gång vi köper ett kylskåp, kan vi köpa ett sånt som finns i den där grishundsbok? Ja, han vet att alltså Karin Nygård, så jag brukar prata om att jag har en kompis som heter grishund, vilket ju också är ganska kul. Ja, den där om hur internet fungerar. För där så fanns det ett sånt kylskåp som man kunde kolla. Man kunde, när man står i affären så kollar man, ja, men, oj, smöret är visst slut. Jag kopplar upp mig till kylskåpet hemma och kollar, ja, men smöret är slut. Då köper jag lite smör också. Det var hans lösning på problemet. Ja, men köp ett ordentligt kylskåp så kan du alltid ringa hem och kolla att det har vi smör. Eller att kylskåpet känner av att ja, men, nu är hon i affären. Smöret verkar vara slut. Skicka inte ett sms, men skicka någonting så att hon fattar att köpa hem smör. Det var inte konstigt för han. Det var liksom helt, ja men visst. Så kan vi ha det. Och det här är ju sådana saker som man kan prata med barn. Man behöver inte vara rädd för att man inte har det rätta svaret, för ingen har det rätta svaret. Om du kan koppla upp din cykel till internet, vad vill du att den ska göra? Om du kan koppla upp din mössa till internet, vad vill du att den ska göra? Vad vill du inte att den ska göra?
och så vidare. Det finns inga rätt och fel svar. Men ändå det att man börjar fundera kring de här frågorna. Och sen den andra grejen, så är, eller andra delen, så är det här själva, så att säga, hantverket att göra själv. Och då kommer vi in på det här, hur får man då, hur kan man börja programmera med lärare som inte har någon bakgrund överhuvudtaget inom det från tidigare? Och då, det första som jag upplever, eller det som är det viktigaste som jag har upplevt i alla fall, så är att få bort tanken på att det är det här vi ska syssla med. För det är väldigt många som har den här bilden av, ja men nu ska vi programmera och så ser man det här framför sig. Och om det är någon som kan programmera och kan det här programmeringsspråket, så då ser ni, då förstår ni vad som står här. Men om ni inte kan det, så känns det ju bara som hebreiska eller något väldigt, väldigt kryptiskt. Och då om man tänker på att ja, men vi ska lära oss läsa, skriva, räkna. Det var ju inte meningen att vi skulle läsa, skriva med sånt här, utan modersmålet i första hand. Så det här är det första man måste få bort. Det är inte det här vi menar med programmering i grundskolan. Visst, man kan göra det i något skede. Sen när man kommer till 29 till exempel och börjar jobba med Arduino. Så då kan man se det här framför sig. Och eventuellt för en tidigare när man blir varm i kläderna. Men det är ju inte det här som man ska tackla som det allra första utmaningen. När man som lärare tänker, nu ska jag börja programmera med min första klass. Och så tar man fram det här och sätter mig, jaha. Det var kanske inte så cool som jag kanske trodde att det var. Eller det var precis så bedrövligt som jag trodde att det var. Så det första är just att komma ifrån det här tänket och istället tänka på programmering som en process. Där vi först har en idé, vi har ett problem, vi har ett uppdrag. Och då måste vi fundera på vad är det vi vill? Vad är det vi ska göra? Och där har ju ni som lärare massor att ge. Att om man har ett uppdrag någonstans, ni kan ta fram vilken är den väsentliga informationen här. Vad är det som vi har att jobba med? Vad är realistiskt, vad är inte realistiskt? Utvärdera olika lösningsalternativ. Man kanske ser 3 eller 4 olika sätt att göra det på. Och då att fundera efter, ja, men okej, jag testar den här möjligheten. Designa en lösning och sen börjar man koda. Och det är ju det också, att när man pratar om kodning, så kodningen för tankarna väldigt lätt till det här kryptiska. Medan programmering, som ju också är ett lite olyckligt ord kanske, om det har så mycket förutfattade meningar, så är någonting mycket bredare. Det är allt det här. När man programmerar som man har, man måste fundera på vad vill man göra, hur ska jag göra det, hur kan jag designa någonting som ser lite dit ut, och hur kan jag översätta det här till ett sätt så att datorn förstår det. Och sen tyvärr så blir det sällan rätt på första gången, så då måste man också gå tillbaka, testa det, hitta felen och korrigera och pröva på nytt. Och det är ju härifrån sen som man också kommer in på det här med computational thinking eller datalogiskt tänkande. För det här är någonting som vi kan lika väl applicera på ett problem i biologi, matematik, i slöjd, vilket som helst. Så det är ändå samma utgångspunkt, det är ändå samma sak vi behöver göra. Vi behöver fundera på samma frågeställningar, oberoende av vilken kontext man jobbar inom. Och jag tänkte ta helt kort bara 2 olika modeller för hur man kan ge en konkret definition på vad datalogiskt tänkande eller computational thinking kan vara. Den första modellen som kommer från Scratch-teamet i MIT, som alltså har utvecklat både Scratch och Scratch Junior och Makey, det universitetet. Och när de började jobba med Scratch med barnen, så deras huvudsakliga målsättning var inte att lära dem programmera, utan att lära barnen vara kreativa med teknik, ett sätt att hitta möjligheter för att skapa mer teknik på ett sätt som har låg tröskel och breda väggar, som de brukar säga. Att man ska inte ta allt för mycket för att komma igång, och man ska kunna göra det. Om man vill göra ett spel, så kan man göra ett spel, men likväl kan man göra en interaktiv berättelse eller ett rollspel. Man ska inte vara man ska inte tvingas in i en modell som kräver att du löser problemet på just det här sättet. Och då det första man började med så var att man tänkte, ja men okej, vi har koncept. För program byggs upp av vissa grundläggande koncept som återkommer oberoende av, bygger du ett program som ska styra ett flygplan, hålla koll på att ett kärnkraftverk inte exploderar, eller det att en katt ska gå över skärmen. Så det är i princip samma grundläggande koncept eller byggstenar som det bygger på. Då utgick de från dem. Men så konstaterade de, hur ska vi bedöma det här? Om vi nu säger att programmering är kreativ, programmering är någonting som ger barnen möjlighet att uttrycka sig själva,
hur kan vi bedöma det eller utvärdera deras förmågor baserat på koncept? Det funkar ju inte, för vi, genom att se bara på koncepten så kan vi kryssa för att ja, Pelle har använt en lov i sitt program. Ja, det blir ju ett högt vitsord. Petter har inte använt en lov i sitt program, då blir det ett sämre vitsord. Det funkar ju inte så, för det säger ingenting om kreativitet, problemlösning och innovations och möjligheten att innovera och hitta på nytt. Så då konstaterar man, men det duger inte. Vi måste lyfta det till en annan nivå. Så då införde man något som de kallar för practices, som man då kan se som arbetssätt eller sätt att jobba med datan för att lösa problem av den här typen. Den första är experimenting and iterating, det vill säga ganska mycket det som också som Carl sa går att provtänk. Det är helt okej att gå in, testa, pröva på. Var inte rädd för att misslyckas, utan vi prövar oss fram, gör på nytt. Vi skapar någonting, testar, så märker vi att ja, det funkar, men då skapar vi någonting till. Så går kanske inte allt som vi vill, men då går vi in och ändrar oss och fortsätter vi den vägen. Att inte vara rädd för att försöka. Testing and debugging. Att se till att man får det, att man inte har onödiga fel. För det är det som också är bra med programmering, att det blir väldigt konkret. Om vi tar bibotten eller en robot igen, så om den svänger höger istället för vänster, så är det väldigt konkret för oss. Ja, men nej, den gör inte som vi vill. Då är det ingen poäng att lyfta upp roboten och kasta den i väggen. Utan då är det bara att gå till sig själv och inse att jag har gjort ett fel i programmet. Och då kan man peka ut det. För det är någonstans där man gör en sväng som felet är. Det är helt ont att försöka hitta ett fel där roboten rör sig 50 steg framåt, rakt fram. Utan det är där den gör en sväng som någonting har gått galet. Reusing and remixing. Det vill säga att man behöver inte alltid börja från noll. Man kan ju inte säga det här börjar från scratch längre, för det liksom alla som känner till scratch som programmeringsspråk, så det blir liksom galet, så man får säga börja från noll. Så just det här att man tar någonting som någon annan har gjort, återanvänder, lär av andra och sen fortsätter på det. Och det är också något som forskning på universitetsnivå har visat, att studerande som börjar programmera så kan ha väldigt svårt för att förstå, att komma igång och lösa problem och skapa program, om man inte först har en förståelse för vad program gör och hur man bygger program. Så där har man kommit fram till att det är väldigt viktigt att man också läser andras kod. Försök få enkla frågeställningar till väldigt enkel kod. Om de här programraderna körs, vad händer? Vilket värde kommer den och den variabeln att ha efter att det här körs? Så man blir tvungen att lägga sig in i andras program. För på samma gång så får man också den här, bygger man upp en mental modell, som det så fint heter, för hur ett program fungerar, vad som ingår i ett program, vilka randvillkor man har och så vidare. Och sen slutligen abstracting and modularizing. Så att man lär sig också att inte köra fast på detaljerna innan man har en större bild av vad det egentligen är man ska göra. Och också sen att säga att okay, den här är en del som jag gör väldigt många gånger. Då kan jag lyfta ut den och göra den till en egen, så att säga, modul. Och sen kan jag återanvända den där det behövs. Och sen det sista som de egentligen inte hade förväntat sig överhuvudtaget, som de kallar då för perspektiv eller perspektiv. Det är ingenting som man egentligen går in och bedömer eller tänker på att ja, men så här ska man jobba, utan det var någonting som kom fram ur barnen själva. När de höll på att programmera så märkte de här forskarna att det här verkar nu vara någonting som att barnen upplever själva att de får skapa, de får uttrycka sig. Den här I can create. Att man började höra liksom det perspektivet bland barnen, att nu jag har ett sätt att uttrycka mig och att skapa någonting nytt. Connecting, just det här med att 1 + 1 är mer än 2. Någon har gjort någonting, jag kan fortsätta på det och göra någonting ännu bättre, eller ännu större, eller lite annorlunda. Jag och du kan tillsammans göra någonting som är mycket mer än det som du kunde ha gjort ensam och jag kunde ha gjort ensam. Och sen fortsättningsvis också den här questioning, att man lär sig att förstå sin plats i det här digitala och att också se att ja, men jag kan ställa frågor kring de här sakerna, för jag har själv gjort det. Så då blir det lättare för mig också att gå in och ställa frågor kring alla de system som vi har runt omkring oss. Så det här är då en modell för vad computational thinking kan vara. Och det finns också på den här samma länken, så finns det också olika alternativ för hur de då har gjort för att gå in och bedöma det här. Så till exempel de har använt en viss typ av intervjuer. De har använt också, för den här delen är ju lättare, för där kan man använda flervalsfrågor, man kan använda projekt, att de får göra projekt och så ska man ta reda på hur bra projekt de gör och så vidare.
för den här delen har man då använt just intervjuer, någonting som de kallar som design scenarios, att studerande får välja ett projekt som de här forskarna har förberett på förhand, och så får eleverna frågor kring det projektet, och så får de frågor, eller de uppmanas att gå in och göra vissa ändringar i projekt i de här programmen som finns från tidigare. Den vägen lyckas man då också se, utgående från då vissa kriterier som de har lagt fram, så har de då hittat sätt att utvärdera de här, så att säga, practices här, att hur väl klarar eleverna av att jobba med de här sätten som vi tycker att är viktiga. Sen en annan modell som kommer från England, där man har fört in computing som ett eget ämne 2014. Den här är den som jag ofta använder som grund när jag ordnar kompetensutveckling för lärare, för jag tycker att den är, dels så har den koncept på ena sidan, de är lite annorlunda än de som förs fram av Scratch, Scratch-teamet, och så har vi approaches eller arbetssätt på andra sidan. Och här har vi en del begrepp, logik, algoritmer, bryta ner problem i mindre bitar, mönster, abstraktion och utvärdering. Och på andra sidan har vi arbetssätt som vi då tänker är sådana som man då, det sätt som man jobbar på för att så att säga då, när man programmerar, och samtidigt då också fundera på de här koncepterna här. Så vi har det tinkering, det här att våga pröva på, experimentera, creating, det vill säga den här skapande aspekten, debugging, att gå in och hitta och korrigera fel, persevering, att man inte ger upp, och collaborating, att man samarbetar. Och den här brukar jag använda som grund för att till exempel visa på exempel att hur kan vi då med helt enkla exempel, enkla uppgifter, hur kan vi då säga att men vi har ju gjort, vi jobbar med de här sakerna i undervisningen. För det är att man säger att men du ska börja programmera. Om man inte har en bild av vad det är programmering, vad innebär det att jag ska programmera någonting? Då har man har ingen bild av vad det egentligen är man ska göra. Men när man bryter ner det på det här sättet så får man en viss bild i alla fall av att jaha, okej, men de här sakerna på de här sätten kan vi jobba. Och då programmerar vi. Så till exempel några enkla exempel. Så det sätt som man nu då, årskurs 1-2, inga datorer nödvändigtvis, som man tänker sig att man kan börja med, så är det till exempel att man har att använda naturligt språk för att beskriva helt vardagliga händelser. Och det här är då en algoritm för att koka te. Så vi börjar med att koka vatten, sätta tepåsen i koppen och fylla koppen med vatten. Men nu är frågan då att det här skulle ju ni alla klara av, men om vi har en dum robot, ännu i denna dag så kan robotarna inte tänka själva. Så då räcker inte det här. Roboten vet inte vad vatten är, den vet inte vad koka innebär, den vet inte vad en tepåse är och så vidare. Så då måste man tänka till. Man måste fundera, men hur får vi den här mera exakt? För kraven på en algoritm så är att den är tillräckligt exakt. Man kan inte ha den liksom så här, ja, men lite ditåt, utan den måste vara precis och exakt. Så då har vi version 0.2, som då är lite, eller den är mycket längre, den är 3 gånger längre. Börjar de med att fylla kastrullen med vatten, ställa kastrullen på spisen, vänta tills vattnet kokar och så vidare. Så nu är det mycket mer detaljerat. Men nu kommer ni ihåg, därför att den här debugging-grejen, det vill säga gå in och korrigera och hitta fel. Ett sätt att göra det här är att jag skulle ha en spis och en kastrull och vatten och allting här, och så skulle ni programmera mig genom att läsa av den här eller försöka förbättra den. Så om ni sa fyll kastrullen med vatten, då får jag ju spela tillräckligt dum, för jag förstår inte vad det innebär att fylla kastrullen med vatten. Så får jag fundera, men hur gör vi det bättre? Sträck ut handen, ta tag i kranen, lyft på handen, ställ kastrullen under och så vidare. Då har vi klarat av första steget. Ställ kastrullen på spisen. Ja, var är spisen? Spisen kanske är där. Får jag förflytta mig och jag får gå hit och ställa ner kastrullen på spisen? Och så står jag här och väntar tills vattnet kokar. Hur länge står jag här då? Väldigt länge, eller hur? För vi slår ju aldrig på spisplattan. Ja, så en massa saker som man får ut här. Och det som vi kommer fram till så att oberoende av hur detaljerade vi blir, barnen kan ju ta varandras program och försöka korrigera dem, det kommer aldrig att bli tillräckligt exakt. För naturligt språk är till sin natur för rikt, för tvetydigt, för att det ska kunna bli exakt. Då kan man gå över till symboler. På tal om Karin Nygård, så det här är hennes sätt att då, koreografera dans. Så att man tillsammans med eleverna kommer man överens om, ja, här har vi nu olika rörelser, barnen kan ju själva hitta på rörelserna, och så kan man programmera genom att ge instruktioner via korten. Då blir det direkt mycket mer entydigt, för en symbol kan man definiera någorlunda exakt.
inte nödvändigtvis helt exakt, men i alla fall mycket exaktare än naturligt språk. Fortsättningsvis mycket logik, mycket algoritmer. Ni har jobbat med legoprogrammering här. Här är en annan typ av legoprogrammering. Där man då har instruktioner, pilar är väldigt bra på kort, och så ska man försöka då, man har byggt någon slags robot, och så ska man försöka då programmera den här roboten till en given plats genom att då använda pilar för att styra den. Det finns ju massor med appar också för det här som vi då också jobbar en del med, speciellt i de skolorna som har appar, eller till och med 1-1. Men allting handlar då om att komma igång med det här algoritmen, alltså att tänka att man måste vara exakt, man måste göra saker och ting i en given ordning. Sen följande, om vi tänker mer, om vi hoppar till mönsterabstraktion, kan man då, hur ser det ut? Vad kan det handla om? Vad handlar det om att man, när man programmerar så behöver man försöka utnyttja mönster och abstrahera? Det låter ju jättefint, men vad betyder det i praktiken? Så det här är ett exempel där vi då har Scratch-katten. Och tanken är nog att försöka skriva ett program som skriver ut, eller som ritar en kvadrat. Men då måste man ju veta, vad är en kvadrat? En kvadrat är 4 lika långa sidor med 90 graders vinkel emellan, eller hur? Ett sätt att skriva det så är att säga det helt enkelt. Vi går 100 steg, om vi tänker oss att Scratch-katten har en penna under foten, tassen. Så vi går 100 steg, svänger 90 grader, går 100 steg, svänger 90 grader. Så upprepar vi det 4 gånger, och då har vi gjort en kvadrat. Men då är frågan den att, tänk om vi vill göra en större kvadrat. Måste vi gå in och ändra på alla de här? Och det är mänskligt att fela, så då kanske vi glömmer bort någonting någonstans, så då ser det inte ut som en kvadrat längre. Om de här är 200, den är 100 och den är 200. Och här ser vi ju ett mönster. Vi gör ju samma sak 4 gånger. Gå, sväng, gå, sväng, gå, sväng, gå, sväng. Och då kan vi abstrahera upp det med hjälp av konceptkonstruktioner som finns i programmering till att vi använder en loop. Så vi säger repetera 4 gånger, gå 100 steg och sväng 90 grader. Precis samma resultat. Och nu när man ser det här så börjar man säga, kunde vi få rån det här komma till att täcka någon annan, att rita ut en annan månghörning? Hur ser det ut med 5-hörning, 6-hörning, 7-hörning till exempel? Så vad behöver vi ändra om vi vill få det till en 5-hörning? Behöver vi ändra på hur många steg vi ska gå? Nej, för den ställer bara hur stor vår figur blir, en månghörning blir. Repetera då, ska vi ändra på det? Ja, där ska vi ha 5 eller hur? För vi vill ju rita ut 5. 5 sidor. Graderna då? Behöver vi ändra dem? Mm. Är det någon som vågar gissa på vad vi ska ha där? 72, precis. Och det är 360 dividerat med 5. Vi ska gå ett helt varv, men nu ska vi göra 5 svängar. 360 dividerat med 5 blir 72. 10 svängar, då blir det 36 grader. För då ska vi göra 36. Eller 10 svängar på 360 grader. Så då kan vi göra precis vilken månghörning som helst. Vi kan nästan komma till en cirkel om vi upprepar 360 gånger och tar och svänger en grad efter varje sida. Och då kan vi ytterligare abstrahera det så att vi låter användaren mata in hur många sidor vi ska ha. Kommer vi till variabler. Så vi frågar användaren hur många sidor vill ni att vi ska ha, så väntar vi på ett svar. Svaret lagras i variabeln som heter svar, så använder vi den för att räkna ut graden. Och då kan vi skapa vilken som helst, vilken månghörning som helst. Sen det här med skapandet, creating var ju en viktig aspekt där. Det här med att man skapar nytt, att man känner att man får uttrycka sig. Det här är en 5:e klass som har jobbat med människans blodomlopp i Scratch Junior. Så de har då identifierat vilka delar behöver vi ha för att kunna illustrera människans blodomlopp. Nu är det här tyvärr inte sånt att jag kan klicka och köra igång det, men i princip så det åker ut, syre så att blod åker ut i kroppen, och så småningom blir det syrefattigt så åker det tillbaka och hämtar mer syre och så vidare. Då kräver det ju att man faktiskt vet vad man håller på med. Fotosyntesen har de också jobbat med. Sen en del sånt som vi också har jobbat, som ni har jobbat med här. Lego-robotarna, Arduino, där har jag gjort en pulsmätare. Och här har vi då en fuktighetsmätare till en blomma, en planta. Och kollar hur fuktigt det är i jorden. Makey Makey som kanske är bekant för någon, så då kan vi göra vad som helst. Vilket ledande material som helst så kan göras interaktivt. Så här har man till exempel gjort ett helt rum som är fyllt med saker. Man klär av sig skorna när man kommer in i rummet, så går man på aluminiumfolie och rör man lite här och där, så kommer det ljud ur Mona Lisas läppar, och genom att bläddra på, öppna en bok, så kommer det ljud någonstans ifrån och så vidare. Det finns en jättebra video på det. Jag kan sätta länken till den
till den här, så får ni se den sen när ni får bilderna. Och sen förstås också det att stora Arduino är en grej, men det finns små Arduino som man kan sy in i kläder, sy in i olika typer av produkter och sen då göra blinkande halsband eller lysande skjortor och mössor som börjar lysa när det blir tillräckligt mörkt och så vidare. Och det här är allt sånt som vi nu jobbar med lärarna i Finland. Och det som jag har upplevt att har varit det allra viktigaste så är just den här avdramatiserande aspekten. Visa på att det här är inte den där kryptiska på den svarta bakgrunden. Och relatera till vad ni redan gör. För ofta när jag håller någonting för de som jobbar med de allra minsta och vi börjar fundera på algoritmer och jag visar det här med att koka te, så ser jag, så det här har vi ju gjort redan länge. Men det är bara det att man har inte satt ord på det. Man har inte sett det som en algoritm. Samma sak som i min femårings förskola så har de på väggen en A4 med olika symboler för i vilken ordning man ska klä på sig kläderna. En algoritm. De lär sig, ja, men först ska det klädesplagget på, sen ska det klädesplagget på, sen det och så vidare. Och sen att komma ihåg också att programmering så handlar ju inte om tekniken i första hand. Kommer ihåg allt det där som kom före kodningsdelen. Analysera problemet, hitta på hur man ska lösa det och så vidare. Allt det är ju sånt som ni som man som lärare har väldigt mycket bakgrund i själv. Man har ju själv varit tvungen att lösa en hel del problem i sitt liv. Och att kunna ta en lång text och bena ut vilken är den essentiella informationen. Vad är det som vi har att börja med? Vad ska vi börja med? Och att ställa upp liksom själva jobbet och ge en struktur på det man ska göra. Det är sånt som vi kan som vuxna. Där behövs inte tekniken. Sen om man inte lyckas kunna precis allting i scratch för att få det att fungera, så då, är det liksom, ja, men då har man ju kommit långt redan. För då har man ju en tanke kring vad är det vi ska göra, hur ska vi göra det. Och då kommer man tillsammans fundera på att hur lyckas vi åstadkomma det här i scratch. Och det sätt som vi jobbar på, så dels att vi har lokala inspirationsworkshops. De här, och nu pratar jag om vi, alltså det som vi gör på finlandssvenskt håll. På finskt håll gör man också motsvarande. Men just det här med lokala inspirationsworkshops är speciellt viktigt på finlandssvenskt håll i Finland för att skolorna är så pass utspridda och det blir liksom inte, det är väldigt svårt att få tillräckligt många att komma från alla skolor på samma gång till Åbo till exempel. Så istället har vi gjort upp ett tre timmars program där vi går igenom lite frågan varför programmering, BeBot, Code.org och Scratch Junior, eller Scratch. Som vill jag säga, ja, men nu har vi det här tre timmars paketet, när kan vi komma? Och så åker vi runt i Finland då och ger det här. Och då får vi faktiskt många från samma kollegor som ställer upp samtidigt. Sen har vi också tema fortbildningar. Då försöker vi alltid få så att det kommer åtminstone två per skola. Eller två från ett team som ofta jobbar tillsammans. För att undvika aspekten att ja, men nu har ni fått slöjd 2.0 fortbildning. Och så åker ni hem och ingen annan är intresserad i slöjdlärarteamet. Vad händer då? Ja, men det dör ju ut. Så att just att försöka få det här... Ja, men man, kollegial, att få det där stödet. Det som också, både på finsk och svensk håll så har vi MOOCs, alltså kurser som går online helt enkelt. Som vi då också har gett några gånger. Och sen olika typer av utvecklingsprojekt som då finansieras av i första hand staten. Så alla de här är egentligen sådana som vi har fått finansiering från, antingen från utbildningsstyrelsen, det vill säga ert Skolverket, eller ministeriet. Så till exempel de utvecklingsprojekten jag har, så de är alla... När två av dem är från ministeriet och två är från utbildningsstyrelsen. Och det som vi då gör där i de allra flesta så att vi väljer ut pilotlärare. Och då har vi kanske ett visst tema, till exempel ett slöjd 2.0-projekt. Så då väljer man att ja, men då ska vi skapa material inom slöjd 2.0. Vad innebär det? Och då är det ju viktigt att jag som datavetare så kan ju inte komma och säga att ja, det är så här ni ska göra i slöjden. För jag har ju inte ämneskompetens i slöjd. Däremot har slöjdlärarna väldigt stark ämneskompetens i slöjd. Och de vet hur man ska undervisa sig. Så tillsammans kan vi fundera ut, men okej, men hur blir det om vi tänker så här? Vad händer om vi istället plockar in det här materialet? Vad kan vi då göra? Så just det att välja ut pilotlärare, eller ha några pilotlärare, skapa material tillsammans. För det, man kan inte riktigt förlita sig på att förlagen nödvändigtvis gör det här på ett ämnesintegrerande sätt. Heller att man tänker sig att ja, men mitt i allt så finns det en programmeringsuppgift i biologi. Utan du behöver komma utifrån. Utvärdera i klassen och sen det här peer-to-peer att gå in och försöka få med kollegorna. Så här har vi gjort. Kom med och testa du också. Så material, här har vi några som, nu är de här bara inte snyggt gjorda på något vis. Men just att vi då har i olika ämnen, ja, men det här är matematik, vilken utrustning behövs, vad har vi för lärandemål. Och sen hur aktiviteten ser ut och så eventuell överkurs med olika förslag.
Sen kan vi också ha då en aktivitet där vi har gjort klart ett just det här med reuse and remix, att vi har gjort en grund för en uppgift som vi då refererar eleverna till, så får de gå in och börja göra ändringar i det baserat då på vad de vill göra. Och så kommer vi till den här frågan som är väldigt viktig. Jag är ju forskare själv, så vetenskapliga grunden är ju viktig. Och programmering har studerats väldigt mycket och väldigt länge på universitetsnivå. Man har funderat på varför är det så svårt att lära sig programmera. Vilka missuppfattningar har studerande? Just de här mentala modellerna. Att om man inte har en bild av hur en dator funkar eller hur ett program blir uppbyggt, så då kan man inte heller så att säga producera själv. Tröskelkoncept. Vilka koncept är sådana som är särskilt svåra? Att om man lyckas komma över dem så kan man igen gå framåt ganska långt innan man igen kommer på ett tröskelkoncept som gör att det blir svårt. Vilka verktyg ska man använda? Vilka paradigm ska man använda? Om man börjar, man pratar väldigt mycket om det, att vilken typ av programmering ska man hålla på med på universitetet? Och diversitetsfrågan, får vi in mera tjejer? För det är ju fortsättningsvis en bransch som karaktäriseras av vita män. Så den här diversitetsfrågan. På skolnivå har man också gjort en hel del. De här är en del av de tidiga studierna. Och här ser vi nu det här transfer. Jag kommer tillbaka till det nu. Just det här att man tänker sig att hur kan vi... Det är att vi jobbar med programmering. Kan vi då se några resultat som gör att vi blir bättre på matematik, till exempel fysik eller kemi? Vissa studier säger nej, absolut inte, precis som vi hörde av Jonas. Sen finns det också sådana studier som påstår att, eller som visar att om man istället för att fokusera på programmering som programmering och istället pratar om problemlösning och de här andra aspekterna, så kan man faktiskt se möjligheter att få då transfer av till exempel den här debuggingen, att man blir bättre på att lösa. Att så att säga hålla ut och våga orka gå in och försöka söka problem även i andra kontexter. Och det görs väldigt mycket idag. De här två artiklar som jag själv tycker är väldigt intressanta, som fokuserar ganska mycket på det, vad innebär det här med, vad är det man lär sig när man programmerar och hur kan vi utvärdera det? Och där är statistik, jag har sökt på K-12 Computer Science, alltså datavetenskap för årskurs, ja, förskola till gymnasiet. På en portal där man hittar väldigt mycket forskningslitteratur i mitt område. Och kurvan går väldigt långt upp. Det borde ju ha haft en ny axel där så man skulle se vad det är. Men i alla fall så det går uppåt. Det vill säga att det här är något som man har börjat forska på väldigt mycket under de senare åren. Så även om det gjordes saker på 1980-talet så är det ju det som händer nu som borde vara intressant för oss också. Att se att vad gör man nu med alla de verktyg, med den värld som vi nu har. Så hur ser den här forskningen ut i dagens läge? Så den här frågan om transfer, så en av de här artiklarna som jag tipsade om där, den här Designing for Deeper Learning in a Blended Computer Science Course for Middle School Students. Så det är alltså mellan stadiet som det gäller, så kring 10-åringar uppåt. Så har man då gått in och faktiskt gjort vid Stanford en ganska omfattande studie kring att vad ser vi för resultat när vi funderar, när vi jobbar med ett sånt här material tillsammans med elever i den här åldern. Och då har de bland annat kunnat se att de har fått den här transfer from scratch to the text-based programming context. Så att det att man jobbar då med blockbaserad programmering så kan man också dra nytta av det när man flyttar över till ett textbaserat programmeringsspråk. Och att man samtidigt också får en bättre bild av vad datavetenskap överlag betyder. Så att man inte fastnar i det att det har med datorer och det här kryptiska att göra, utan mer det att vilka olika möjligheter finns inom den här branschen. Och det är kanske det också som man, om man tänker då typ på den här frågan kring transfer, att vad är det egentligen? För personligen så säger jag inte överhuvudtaget datalogiskt tänkande och diskussionen kring det som en fråga om att man säger att ja, men om du programmerar blir du bättre på matematik. Utan tvärtom det är att ja, men vi kommer att ha framöver sådana problem som har med problem inom alla områden där vi kan använda datorn till vår hjälp för att lösa de problemen. Och då är datalogiskt tänkande för mig ett sätt att så att säga bena ut att på vilka sätt ska vi då jobba med datorn för att vi ska lyckas lösa de här problemen med hjälp av programmering. Så på det viset att ja, men nu har jag har löst ett problem i slöjd till exempel, och där har jag lärt mig de här nya koncepten och det här nya sättet att strukturera en lösning. Och sen om jag ser ett motsvarande problem eller någonting som påminner om det i något annat område, så kan jag använda de där samma arbetssätten och samma tankesätten också där. Och det här var den första versionen som man då har haft av eller en av de första definitionerna
på transfer, att the degree to which a behavior will be repeated in a new situation. Alltså att det som jag har lärt mig i kontext A så kan jag direkt överföra till kontext B. Medan man nu på senare år har börjat allt mer att prata om att det är ett sätt att använda det man har lärt sig någonstans för att, så att säga, kunna hantera en ny situation. Inte det att man applicerar det rakt av, utan det att det som man har sett någon annanstans så kan man också ta med sig och adaptera och använda på ett annat sätt i en ny situation. Det som också kanske, som jag själv försöker få lärarna med sig, är just det här att kanske man också kunde få med lärare som forskar. I England har man lyckats med det, så man har faktiskt fått med ganska många lärare som faktiskt går in själva och hittar en intressant fråga som man vill studera i det egna klassrummet. För vi är ju bara x antal forskare, medan det finns många, många fler lärare. Så att få en bild av vad som händer i klassrummet när man börjar programmera med eleverna, så tror jag att just den här, om man lyckades få till stånd en sån här, ett samarbete mellan då lärare och forskare, där då lärarna kunde också ta en aktiv del i den här forskningen. Ni har mycket att göra, jag vet. men det kunde ju också redan vara det att, jag menar, att kan man få göra forskning hos er? Kan man liksom få, kan ni, om ni jobbar med programmering, så kan ni då samla in lite material till exempel. Ha en enkät i slutet eller någonting liknande. Så det är också en aspekt att fundera på. Och sen slutligen det här kring att programmering som ett självändamål. Det här, jag låg vaken halva natten, det gjorde jag inte. Jag sov gott i natt. Men för mig kan programmering aldrig bli ett självändamål. Jag ser liksom inte den möjligheten. För mig så finns programmering alltid i en kontext. Det är alltid, man har alltid ett problem, en idé, ett uppdrag eller något som man vill förverkliga. Så jag kan inte se hur programmeringen kan bli ett självändamål i sig. För programmering är ju inte heller ett ämne eller en vetenskap. Man kan inte grotta ner sig i vetenskapen programmering. Man kan bli bra på programmering, det kan man bli. Lika bra som man kan bli bra på experiment i fysik och kemi. Men det är inte ett ämne i sig. Utan det är något som man använder för att åstadkomma någonting. Och det bygger på grundläggande koncept, konstruktioner och arbetssätt. Till exempel de som de här två datalogiskt tänkande modellerna för fram. Och det att man då jobbar med dem, så är ju mer det att man lyckas konkretisera det vad programmering är. I alla fall för den typ av verksamhet som jag gör, när jag jobbar med lärare till exempel och med barn, så blir det liksom mer konkret om jag säger att, ja, men märker ni nu att nu flyttar vi upp en abstraktionsnivå. Att nu tidigare hade vi en väldigt konkret representation av vad en kvadrat är, men nu lyckas vi också flytta upp den, för vi har hittat ett mönster. Och på det viset så kan man tala om det, att vad gör man egentligen när man programmerar, genom att peka ut de här olika sakerna som ingår. Och det är ju inte att man ger bort programmeringens egen värde, det är att man relaterar det till en kontext eller lyfter upp olika aspekter av det. Och här det är Jay Clevine som är han är en entreprenör, han är inte lärare, men han har en hel del programmeringserfarenhet. Han säger att programming is a means to an end, not an end in itself. You should be trying to do as little of it as possible to make the thing that you want. Så vår målsättning är ju inte att bli superbra på att skriva långa program, utan vår målsättning är att hur kan vi hitta sätt att använda program för att åstadkomma det vi vill. Och då försöker man gärna göra så lite som möjligt, för människan är naturen lat. Och sen slutligen det här med att måste man kunna allt innan man vågar pröva på. Jag har undervisat programmering på väldigt många olika nivåer, ända från förskola, barn, grundskola, gymnasiet och universitetsnivå. Så man skulle tycka att jag kan det här. Men tyvärr så kommer det hela tiden frågor som jag inte... Jag kan inte helt enkelt. Verktygen ändrar, programmen ändrar. Man får lite lära sig hela tiden. Idag satt vi också med microbit, och nu hade aldrig använt just den miljön för att skapa microbit. Så då får man ju testa sig fram. Så, men vad händer om vi drar det här dit istället? Funkar det under den vägen? Och då kan jag ju inte säga, nej, men nu går jag ut från microbit-workshopen, för det här kan ju inte jag. Och gå hem och läsa på. Utan istället att man börjar fundera, ja, men okej, hur löser vi det här tillsammans? En del kan vi, men en del kan vi inte. Så just det här att om vi går in i någonting och tänker att vi ska kunna allt, så kommer vi aldrig att komma någon vart. Vi kan aldrig ändra någonting. Våga pröva, våga göra fel, våga utforska och våga lära med eleverna eller kollegorna, vem som ni än har bredvid er. Tack! Det var det som jag tyckte. Tack så jättemycket, Linda. Du ska få en liten present, för jag visste ju att du inte hade...
prövat med microbiten. Nej men nej, vad fint du är, tack. Vad jättet, nu ska jag ha det på mig. Får jag sitta och göra ljud också? För det, ja, bara en sån sak. Jättebra. Underbart.